Och god morgon på er, då var det alltså dags för dag nummer 50. Och det här är ju sista dagen, det kommer bli ett specialavsnitt. Och då har jag inte bara en, utan jag har inte två. Och jag har inte tre, jag har inte fem. Och jag har inte åtta, utan jag har 9 gäster idag. Så idag har vi besök av SKF Elitmiljö från Halmstad. Ja, frågan är grabbar, är ni redo? Ja! Ja, nu kör vi då, kom igen nu! Okej grabbar, in med handen här nu. Är ni redo? Vi har kanske inte chansen att förändra världen idag, men vi kan i alla fall spela en bra golfrunda. Okej, är ni med? Birdies på 3. 1, 2, 3. Birdies! Ja, sådär då. Hej på er. Och nu är det då dags för dag nummer 50. Och på första hålet här nu då får jag hjälp ifrån SKF Elitmiljö. Och det är Oskar som hjälper mig. Jajamän. Välkommen. Tack så mycket. Hur är läget? Det är mycket bra. Är du taggad? Ja, extremt taggad. Ja, det är jag med faktiskt. Det kommer bli riktigt kul där tror jag. Ja, faktiskt. Mm. Och idag funkar det som så här. Jag kommer ha en ny spelare från SKF Elitmiljö på varje hål. Så vi är 9 spelare idag. Och först ut är Oskar då. Och vi spelar bäst boll. Om det är så att jag gör ett par och Oskar gör en birdie, då kan vi räkna Oskars birdie. Yes. Skulle jag göra en bogey exempelvis, Oskar gör par, ja, då får jag räkna paret där istället. Så bäst boll alltså. Så nu får vi se då. Vem kan slå SKF Elitmiljö och Macken? Då ska vi se då Oskar. Jajamän. 100 meter på ettan. Sidvind. Sidvind, ja. Ja. Vad tror du? Vad blir det för klubba? Det blir nog en lös gapwedge tror jag. Lös gapwedge, ja, men det låter bra. Det låter bra det. Är ni taggade grabbar? Jajamän. Vi har lite tur med vädret här ändå. Det står regn på prognosen, men nu är det ganska lugnt och fint här. Lite vind från höger. Okej, okay, nu kör vi. Lycka till nu Oskar. Detsamma. Ja, ser bra ut. Kom igen. Åh, bra studs. Kom igen. Kom igen. Oh! Helt otroligt. Oskar gör nästan hio på ettan. Snyggt. Åh, herregud. Nu är det bara att gå för det. Ja. Jag är faktiskt lite nervös. Lite till vänster. Du, jag hade det här också. Ja, men det är kul att man kan hjälpa till. Ja, det där var ju riktigt bra. Ja, ja. Bra start. Ja, verkligen, det får jag säga. Du, vilken klubb är du ifrån? Jag spelar för Ringarnas golfklubb nu. Ja, just det. Har gjort sedan jag flyttade hit till Halmstad 2017-18. Ja, just det. Så att, hur länge har du studerat på SKF, eller på Pika-programmet och SKF Elitmiljö? Hur länge har du varit här nere? Jag går in på mitt fjärde år nu. Ja. Så det sista året då. Ja. Som att vi pluggar på 75%. Då. Ja, just det. Så att fjärde året, se uppsats. Ja. Mycket plugg. Ja, verkligen. Har en del framför dig. Ja, det kommer nog finnas. Ja. Men det är kul. Det ska bli spännande faktiskt. Då ska vi se då. Det var inte helt läge här. Lite upp och ner för. Ja. Oj, ja, lite trögt här. Morgondagen. Ja, jag tyckte jag slog till den ganska bra där faktiskt, men det var inte så snabbt faktiskt. Lite trögt. Hålla ut det då. Upp till bevis. Bra Oskar, härligt! Snyggt! Så där då, det var ju en kanonstart. Ja. Tack för det Oskar. En birdie. Så nu är vi ett under par där, det var ju riktigt skönt. Jag gjorde ju bogey så att vi tackar Oskar för den. Tack för det. Och nu får vi istället besök av Simon Davidsson. Simon Davidsson, var är du ifrån? Väsby Golfklubb. Väsby Golfklubb. Och vi ska spela hål 2 alltså. Hur känns detta? Känns bra. Ja. Det är lite mer vind idag så det känns som att man kan nå upp rätt enkelt idag. Kan bli en spoon nästan till och med. Ja, vad bra. Men då kör vi på det va? Det låter bra. Det är, jag vet av erfarenhet att det är 205 meter över bunkrarna. Nej, kan man få lite flytt över det, kan man ha lite hårda studsar hoppas vi på. Mm. Golfslag. Där är guld. Riktigt bra. Så är det. Ja, riktigt bra. Nej, jättebra. Snyggt. Leverans här på Elitmiljö. Vad tänker vi för slag här då? Nej men här, jag brukar ha en liten drå så jag tror jag litar på att det kommer nu här. Ja. Så att det är bara att ta vattnet ur spel lite. Ja men jag tror det blir ganska bra. Det blir klockrent. Din såg jättebra ut här så. Ja. Ooh. Ja då. Titta. Den blir bra det. Den är där uppe. Han är med. Så då var vi iväg Simon. Ja. Det gick härligt. Ju vägen ju. Det gick verkligen. Ja, jag tyckte du skötte utmärkt här. Ja, härligt. Hur hamnade du i Halmstad? Ja men det var mest man har haft lite kompisar och så som har gått där nere. Ja. Och sen så har vi blivit
Jag har väl inte varit ett superfan av college. Nej. Hela tiden. Jag har verkligen gillat den här teorin med att på vintern så har man teknikträningen och lägger det hårda, alltså hårdaste jobbet då. Just det. Och sen så går man ut och scorar på sommaren. Vilket år är det du gör här nere nu? Det är ju första året, så jag har gått men en vecka. Ja, just det. Ja, vad roligt. Helt ny till detta då. Verkligen. Ja. Hur känns det så här långt då? Nej, det känns fantastiskt bra faktiskt. Ja. Otroligt bra gäng och men det går ju inte att hitta bättre möjlighet än det här. Man blir ju verkligen bortskämd, det blir man. Ja. Ja. Fortfarande lite nervöst alltså, lite spänd så här, men det är kul. Det känns roligt att spela. Kom igen. Ja, här blir bra det. Oklara känslor kring lutet bara. Ja, den är lite dubbelt den, nästan. Av min erfarenhet så tror jag att den faller först lite vänster och sen tillbaka höger. Ja, tror jag. Precis. Mm. Ja, håll där då. Sitt. Ja, där rullar snabbt där du. Den rann ner lite för backen där. Ja, känns som att det kommer definitivt falla. Falla höger vänster. Ja, precis, det stämmer. Jag frågar bara hur mycket det är. Hela vägen. Ja, lite kort. Tungt det där. Ja. Snyggt, Simon. Bra. Ja. Så kommer han lite från vänster till höger. Men... Ja, det är det jag tänker mycket. Men det känns inte... Nej. Utanför hål kanske känns det inte som. Nej. Så nära. Ja. Tack så jättemycket för hjälpen på hål 2, Simon. Ja. Det blir ju ett par där. Ja. Tar vi med oss? Det tar vi med oss. Ja, det var nära där. Men vi tar nya tag helt enkelt. Tack så mycket för hjälpen. Ja, tack själv. Erik, välkommen. Yes. Tackar. Ja, dags för hål 3. Yes. Ja, hur känns detta? Bra. Ja, bra. Kul. Taggad. Oh ja. Ja, då kör vi igång va? Yes. Du får äran att börja här då, Erik. Tack. Ja. Det är 109 meter. 109 meter, vinden i ryggen och lite blött. Ja, och vad slår vi för klubba då? En kramgå 54. En kramgå 54. Ja. Det låter bra det. Ja, höger studs då. Kom igen. Kom in. Oj. Ja, jättebra slag. Riktig gubba fejk. Mycket bra. Sur. Spin. Ja då, helt okej. Jag pluggar till gymnasielärare, ja. Så jag är inne på mitt sista år nu. Ja, hur känns det då? Helt underbart. Ja. Det ska bli skönt. Skönt att vara färdig kanske. Ja, fyra långa år. Ja, det är ju så. Det är mycket jobb. Och... Ja, hur är det egentligen att kombinera liksom, spela golf och plugga? Och... Det är behagligt om man har disciplinen. Ja. Om man strukturerar både plugg och golf så har man ganska mycket fritid. Ja. Både jag och Erik är precis intill varandra här så att vi har liknande puttar. Yes! Ja. Det där var ju nice, Erik. Ja, ja. Det är skönt att vara där för känslomässig support. Ja. Ja, men du slog ju ett kanonslag. Det gjorde mig lite lugnare på 10 faktiskt. Ja, det var bra. Ja. 200 efter 3. Ja. 6 hål kvar. Yes. Vad tror du? Tror du vi kan lyckas ta 500 idag? Eller det tror jag. Vad är din prognos? Jo, men det tror jag. Det är ganska stabila gubbar längre fram. Ja, vi får hoppas på. Så det tror jag. Ja, vad roligt. Yes. Ja, nu tar vi hål 4 då. Ja. Det där var ju lysande, Erik. Ja, det är tack så jättemycket för hjälpen. Tack själv. Så nu är vi 200 par. Nu lämnar vi över då till Isak istället. Jajamän. Välkommen. Tack. Hur är läget? Det är bra. Ja, härligt. Det blir kul. Ja, du har stått här och väntat lite. Ja. Hur långt är det på hål 4 nu? 143. 143 meter. Det är lite sida mot, så den är... Den är tuff. Ja. Vad blir det för klubba här, Isak? En 8. En 8? Perfekt. Har vi lite vind från vänster så har vi grabbarna som står och stöttar där nere vid grinen. Se om man kommer bak hela vägen. Ja, men det tror jag du fixar. Och kom in. Sitt. Kolla på den. Aj. Ja, snedstuts ner i vattnet tyvärr. Ja, den är sur. Ja. Hoppas att du... Får vi hoppas att jag slår upp den då? Ja, okej då. Kör då. Rätt i längd då. Kör. Kom igen. Hela vägen. Åh, vad bra. Jäklar vad bra. Nej. Så ja. Härligt. Han blir nog riktigt bra. Ja, riktigt fin. Du, vilken klubb spelar du för? Jag spelar för Glasriket i Växjö. Ja, just det. Ja. Och hur länge har du varit i Halmstad nu? Det är min första vecka. Första vecka? Ja, jag är ny på det. Ja. Hur känns det så här långt då? Nej, det är jättekul. Ja. Gött gäng och bra möjligheter och så det är... Det vore gott. Kul, ja, vad roligt. Då ska vi se då. Nu kommer vi ner till
till min boll här också. Ja, riktigt fina. Ja, den blir bra. Vi har väl en, vad kan det vara? 3-4 meter? 3 kanske, ja. Någonting sånt, va? Ja. Så ja, den får vi se om vi kan rulla i den då. Ja, hoppas vi. Då har vi Isak, yes, som har droppat här. Ligger den okej, eller? Ja, den ligger bra här. Ja. Amen. Ska vi se, då har vi den här för par då. Se om jag kan hjälpa till med något. Få i lite magi i handleden, ja, här. Ja, breaka då. Ja, jättefin, ja, chip där. Mycket bra. Bra, snyggt. Ja. Nästan upp mot din markering som, ja, var faktiskt. Förut. Exakt, höger hålkant kanske. Ja. Något sånt. Ah. Lite låg. Nej, det är synd. Ja, ett par. Hål. Jag var hyfsat på det här svårhållet, ja, ändå. Första hand så satsar jag på golfen. Det är hoppet, ja, lever fortfarande. Ja, vad roligt. Absolut. Ja. Har du några tävlingar på gång nu eller är tävlingssäsongen över för detta år? Nej, då, det är några tävlingar, men det är ett litet tag till. Ja. Det är lite till så där. Jag ska spela KM och lite så. Ja, just det. På hemmaklubben. Ja, vad roligt. Tack så jättemycket, Isak, för, tack, hjälpen. Tack. Det blev ett par där. Den tar vi med oss. Tack så mycket, tack, för det. Tack. Och nu har vi istället, vem då? Jesper Littorin. Välkommen, Jesper. Tack så mycket. Är du taggad? Ja då. Mm. Hål nummer 5. Yes. Hur kom det sig att du valde detta? Du fick välja vilket hål du ville. Ja, precis. Ja. Långa och mellan järn är min starka sida, så då tänkte jag att det blir perfekt. Ja, det låter kanon det. Ska vi köra igång? Absolut. Ja, vi. Hur långt sa du att det var? 178. 178, och det blir en, vad slår du för klubba? En järn 4. En järn 4. Lite in i vinden här också. Så ja, det låter nog rätt kan jag säga. Jag slår nog detsamma faktiskt nu. Och kom in då. Ja, den är där. Den är där. Lite till höger. Yes. Ja. Lite vänster, va? Ja, men borde vara lugn där. Du, vilken är din hemmaklubb? Det är Lidingö Golfklubb. Hur länge har du varit nere här i Halmstad? Det här blir mitt tredje år. Hur trivs du så här långt? Ja, det trivs jättebra. Ja. Det är fantastiska möjligheter för att utvecklas som golfare och person, så att det, ja, är bra som helst. Ja. Vad har det varit det bästa med att plugga hittills de här tre åren? Men det är väl att det vi lär oss i skolan kan vi använda i vår egen idrott. Ja, just det. Så det är det som jag tycker är så bra med skolan. Ja, just det. Vad har varit tuffast och svårast hittills då? Det har varit de senaste kurserna, juridikkurserna har varit rätt klurig. Ja. Men det har gått bra. Ja. Så att, det är saker man behöver kunna där också. Hur ligger bollen här? Det ligger ändå bra tycker jag. Mm. Lite vatten och sånt på bollen, men det ska inte vara något problem. Nej. Bara gå för det, så jag tänker en 60 grad och försöka ladda den precis in på green. Mm. Försöka checka till lite och sen releasa ner mot hål. Ja, men det låter bra. Och rulla på då. Ja, det är bra spelat, ja, Jesper. Tack. Jättesnyggt. Det här är ju full sänkbar. Ja, ja. Jag såg inte Sten som sänkte den på British Open för fågeln. Det är bara copy-paste. Ja, jag tänker det. Det är väl ungefär samma tävling nu, va? Ja. Lite lurig stans här bara. Står mitt i en kulle. Och kom hög. Ja. Ja, det är bra. Ska vi se, vad tror du om den här, Jesper? Faller ganska kraftigt vänster ändå. Precis utanför höger hålkant skulle jag inte säga. Ja, Jesper. Härligt. Tack. Snyggt. Tack samma. Tack så jättemycket för hjälpen, Jesper. Tack själv. Det var tryggt att ha dig på tider, kändes som. Riktigt fint par där. Tack. Ja. Ja, nu har vi en ny gäst här då. Jajamän. Ja, välkommen William. Tackar. Hur är läget då? Det är mycket bra. Mm. Laddad. Taggad. Ja. Det här ska bli kul. Ja, lite adrenalin, ja, i kroppen. Ja, verkligen. Ja, härligt. Vi är 200 kär långt och vi har 4 att spela. Målet är 5 under. Ja. Tror vi fixar det? Alla dagar i veckan. Ja, härligt. 88 meter där då, William. Ja. Vad blir det för klubba? Det blir en liten härlig 58. Ska vi försöka skicka upp den på dansgolvet? Ja, det tycker jag låter bra det. Nej, nu kör vi. Okej, nu kör vi. Lycka till nu. Tackar. Och golfslag rätt i längd då. Ja, det är mycket bra spelat. Sitta nu då. Ja då. Sitt. Ja då. Det är lugnt. Ja, en putt för det. Då var vi iväg på hål 6 då. Jajamän. Ja, hur kändes det där? Ja, men kändes bra. Ja. Hur länge har du spelat golf ungefär? Jag började av en slump när jag var 12. Ja. Sen har fortsatt. Fortsatt att tävla på? Ja, precis. Och sen hamnar du här nere i Halmstad då. Hur länge har du pluggat här? Jag har gått ett år, ett så börjar år. Andra nu. Ja. Så det är skönt att man har några år kvar. Ja. Hur känns det så här långt? Superbra. Ja. Det är en av de bättre valen jag gjort i mitt liv. Ja, vad roligt. Ja. Vad har varit det bästa hittills? Med elitmiljö? Ja. Ja, men det är väl att komma ner till golfmäcka i Sverige. Just det. Och ändå liksom bra banor, bra träningsmöjligheter och sen många som vill samma sak. Ja, just det. Det har man inte varit med tidigare, så det är den största skillnaden. Just det. Jag är lite ute till höger där och så Williams boll här då. Ska jag börja eller vill du? Nej, men kör du. Ska jag köra? Mm.
måste väl komma lite åt ditt vänster, va? Ja, jag tänker ju att den borde vara lite åt det hållet. Brake. Brake. Ja, pusha lite. Pusha lite. Det är bra försök. Ja. Den ser ganska rakt ut, men något så känns det väl... Borde väl vara lite åt vänster, va? Ja, jag tror det, va? All break. Nej. Ah, synd. Så huvudmålet är varför kom inte i golfen? Ja. Men sen kände jag också att det är bra att ha en utbildning i, ja, med bakgrunden, utfall. Det är inte så stor, många, eller stor procent att man liksom tar sig ut dit. Liksom. Nej, precis. Och oavsett så... Och koncept för att växa också, ja, som människa. Ja, absolut. Det känner jag också gjort, ja, mitt första år. Alltså. Ja. Växa som människa och som spelare. Liksom. Då tar vi oss vidare till sjuan och då får vi hjälp av Alexander. Absolut. Välkommen. Tackar, tackar. Hur är läget idag? Det är fint. Jag har satt det och väntat ett tag nu, men det är dags nu. Ja, det tycker jag. Du, hur långt har vi här på hållet? Vi har 120 meter. 120 meter? Lite motvind, så jag står med en järnia i handen. Ja, det tycker jag låter bra. En järnia alltså. Hur långt slår du den i vanliga fall? Den går väl ungefär 135 meter brukar jag tänka. Just det. Och så är det lite motvind idag, va? Ja, lite motvind. Lite kallt, lite morgonsväng. Så 120 borde nog bli rätt bra. Det blir rätt lagom, ja. Ja, precis. Men jag tänker det. Bra golfslag. Sitter. Väldigt lång. Ja, den blir lite lång där, du. Lite kort till och med. Ja. Har vi lite att kämpa med här nu då på kommunen? Ja, nu blir det tungt. Men ingenting är omöjligt. Nej. Det mest märkliga händer ju oftast i golf, va? Ja, men så är det. Ja. Vilken klubb kommer du ursprungligen från? Jag kommer ifrån en liten klubb i Karlstad som heter Bryngfjorden. Ah, okej. Okay. Ja, så jag flyttade ner hit för ett år sedan och började plugga. Just det. Hur har det känts hittills? Och det har känts fruktansvärt bra. Ja. Det är utbildning här, toppen, och tränarna här har verkligen gjort det bra, tycker jag. Ja. Hur känner du att du har utvecklats här nere sedan du började? Jag känner att min spelförståelse har definitivt blivit bättre. Ja. Nu är det inte längre drive på varje hål som det kanske var förr då när man ville långt. Ja, just det. Utan nu är det mer att man får bollen i hål liksom. Ja, just det. Hur har det varit att plugga på högskolan då? Det har varit väldigt spännande. Det är lite omständigt gentemot gymnasiet. Ja. Men man kommer in i rätt fort, gjorde jag i alla fall. Då. Ja. En lite större omställning. Ja, det blir mycket plugg själv och så, men det har funkat. Då ska vi se, då är vi lite kort här då. Ja, lite grin att jobba på. Ja, jag hade behövt slå till den lite hårdare, känner jag. Nu så är det i efterhand. Ja, det är lätt att vara efterklok. Ja. Sitta. Ja, men det är bra. Ja. Bra gjort. Helt okej. Hur ser det ut, tycker du? Ja, men det breakar lite höger, lite vänster, lite upp och ner. Och lite åt alla håll. Ja, men lite så. Ja, hela vägen. Ja, bra längd på den där. Tack. Jag tycker vi ändå borde gå härifrån med ett par. Ja, det lyckas vi med. Bra, mitt i koppen. Härligt. Du blev ett par på sjuan där då? Tyvärr bara ett tråkigt par, men du får väl göra igen nu då. Ja, vi försöker i alla fall. Bra, då har vi fått ett nytt besök. Vem har vi här? Ja. Simon Andersson. Simon, du står på hål 8. Jajamän. Jag har hört att du är ganska långslående. Ja, ibland så. Får jag träffa så kan det gå långt ibland. Ja, det låter bra. Ja. Vi har ju inget spara på nu. Nej, nu kör vi. Hur långt slår du din drive om du träffar den bra? Bra drive så kan vi vara nära 300 meter i alla fall. Ja, det låter ju utmärkt. Ja, bra. Håll där då. Ja, men den är nog okej där. Kan nog vara nära i alla fall. Bra studs på den så är den okej. Ja, piska upp den här på green nu då. Ja, då... jag håller inte igen nu här. Nej, det tycker jag inte du ska göra. Nej. Då. Bra studs på den då. Kör nu. Ja då. Den kan nog bli riktigt bra. Den blir nog bra det. Det är nästan lite lurigt här. Alltså jag är 1,70. Hur lång är du? Jag är 1,93. Ja, jag kände det. Alltså du är ju två huvuden längre än mig. Ja, jag har ärvt det från farsan. Ja, det är så. Ja. Ja. Du, hur länge har du pluggat i Halmstad? Det blir mitt andra år nu på högskolan i Halmstad nu då. Just det. Och var kommer du ifrån från början? Vilken är din hemmaklubb? Jag kommer från Lundsbrunn. Ja, Lundsbrunn. Jajamän. Det är nära. Jag är ju från Skövde. Du är från Skövde? Ja, så. Ja, visst. Eller Tibro egentligen. Ja, okej. Okay. En till Västgöte alltså. Ja, verkligen. Ja. Ja. Du, hur känns det att plugga här nere i Halmstad? Det är svinkul. Ja. Gött gäng och med golfare och sen så... Kul med andra sporter också, plugga samtidigt med. Så. Ja. Har du något tips till sådana som ska eller fundera på att börja plugga? Planera och utnyttja all den tid. Då har man svårt med planering som jag har haft. Då. Så ta hjälp, det finns just det. Mycket hjälp att ta. Ja, de var väl inte jättebegåvad kanske? Lite kort. Hur ser läget ut här?
Det ser bra ut. Mycket green att jobba med. Ja. Ganska plan yta framme på green. Så att... ja, landa en bit in och så rulla fram, eller? Ja, och så lite vänster. Den kommer svänga lite höger sen också. Så. Ja, det låter bra. Ja då. Bra spelat det. Tack. Snyggt. Ah. Den kan breaka lite från... om den breakar något så är det från vänster till höger i sådana fall. Ja. Jajamän! Härligt! Det där är viktigt. Det där är riktigt viktigt. Så ja. Snyggt Simon. Ja, tack riktigt så mycket. Riktigt bra birdie där. Ja, tack så mycket. Det var riktigt skönt. Den behövde vi. Den behövde vi. Ja. Ja. Det är fint. Så nu är vi 300 par. Och nu istället får vi hjälp av... Jonathan. Jonathan. Och Jonathan, nu är det ju som så här. Vi är 300 par. Ja. Och det är en par trea kvar. Jajamän. Då kan vi nästan räkna ut att det behövs en hio på sista för att nå 500 här. Ja, ja. Skulle sitta fint. Ja, det hade det varit. Ja. Hur långt tar vi på sista hålet här? 110 meter ungefär. Sidvind, ja. Vänster, höger. Ja, perfekt. Vad tror du det blir för klubba? En 56a. Ja, då kör vi på det va? Ja. Flaggan står kort idag va? Jajamän. Mm. Hur långt går din 56a i vanliga fall? Ungefär 105-107. Ja, så är någonstans där. Nu. Det är ganska lagom med den här. Precis. Mm. Aj, aj, aj. Så var jag. Yes. Var det en socket, Simon? Eller, ja, jag tror Jonathan, det. Jonathan, vinna eller försvinna nu då? Jajamän. Ett sista slag på 50 runder. Det hade väl varit roligt om den här kunde gå i. Väldigt roligt. Ja. Vad reaktion i alla fall. Ja, var bra. Vad är första intrycken av de här första veckan? Ja, det är väldigt bra träningsmöjlighet här. Ja, har du varit på golfarenan tidigare? Ja, jag har inte spelat, så det är första gången jag spelar. Jag har varit och kollat runt lite. Ja. Men inte spelat, så jag spelar på Halmstad, norra och södra. Ja, just det. Men annars, ingen mer. Ja, ingen mer, nej. Precis. Ja. Var kommer du från början? Vilken... Västerås. Västerås. Spelar för Ängsö golfklubb. Ja, just det. Ja. Vad kul. Hur länge har du hållit på att spela golf och tävla och sådär? Jag spelar golf sen jag var runt 8 ungefär. Ja. Sen så började jag ta golfen seriöst när jag var runt 16. Ja. Jag brukar säga att jag började tävla då. Ja, just det. Så jag har inte tävlat så jättelänge. Den ligger ju fint här ändå. Fairway-träff. Fairway-träff, ja. Bra för statistiken. Ja, precis. Ja då. Ja, helt okej. Okay. Bra. Åh, kom igen då. Ah, synd. Precis kort i linjen där. Är lite break från vänster till höger eller? Yes. En kopp ungefär. En kopp. Okej. Okay. Ah, under. Lite lång också. Ja. Par. Då har vi tagit oss i mål och det blev ju en runda på 3 under par. Vi har också fått lite besök här utav Sofia Grönberg Whitmore som är koordinator och coach på SKF Elitmiljö Halmstad. Är du stolt över grabbarna idag? Ja, tycker de gjorde ett bra jobb. Ja. Det är inte så jävla lätt att gå ut där och prestera och ett slag och så ska det liksom hända. Ja, så att det var bra. Du gjorde ett bra jobb också. Ja, jag gjorde mitt bästa i alla fall. Ja, jag var lite nervös i inledningen där. Men grabbarna skötte ju det alldeles utmärkt, så det har jag dem att tacka för, tycker jag. Mm. Vad är SKF Elitmiljö för någonting? Ja, det är ju en utbildning som vi kombinerar med en högskoleutbildning. Mm. De läser idrottsvetenskap på högskolan. Just det. Men elitmiljön då, här, det är, vi försöker att hjälpa studenterna att utveckla sitt golfspel så mycket som möjligt. Och förbereda sig för en proffskarriär. Alla spelare som har varit här har ju tagit lite olika... liksom vägar härifrån. Har vi några exempel på vad de har tagit vägar efter den här utbildningen och sådär? Ja, alltså det ultimata är ju att vi får världens bästa golfare som kommer härifrån. Precis. Och vi har ju en spelare som har lyckats jättebra ute på tourerna och det är ju Filip Eriksson som har spelat till och med på VGC. Det är en stor spridning. Mm. Det är allt från klubbchefer till golftränare, PGA-utbildade golftränare, jobbar inom golfbranschen på olika ställen som säljare på golfföretag. Just det. Och där kommer ju den här kunskapen som de får från att vara professionell golfare eller en satsande golfare in. Ja. De här olika beteendena som är väldigt viktiga för att lyckas inom golfet och också viktiga inom näringslivet. Jag har haft många gäster här i den här vloggserien som vi har kört nu i 50 dagar. Många av dem kanske är företagare eller sådär, men många av dem har också en idrottsbakgrund och
och många är ju kanske just från golfen också. Och alla pratar just om det, att allting som man har lärt sig i golfen kan man använda sen i sitt yrkesliv. Är det din uppfattning från de spelarna som har gått ut också? Ja, eller? Helt rätt. Alltså, man är ju driven. Om man har det här som ett yrke eller man satsar, då är det ju, man är driven och motiverad och man är strukturerad och man är bra på att planera. Och alla de här olika sätten är ju väldigt bra i en arbetsplats också. Just det. Om man skulle vilja, om man är lite nyfiken på utbildningen och skulle vilja söka in och sådär och lära sig lite mer, vart vänder jag mig då någonstans? Gå in på skfgolf.se och sök på SKF Elitmiljö Halmstad. Ja. Vi har en Facebookgrupp också, vi har en Instagramkonto, så att, det finns massor med information ute på webben. Ja. Eller så hör av er till mig. Jättebra. Och då vet ni att vi kan lämna också all kontaktinformation till SKF Elitmiljö och Sofia här, så har vi det i beskrivningen precis nedanför videon här, så kan ni kika på det. Men hörni, tack så jättemycket för att ni var med idag. Mycket bra jobbat. Det har varit 10 veckor utav mycket spel här nu. Vi får ju säga till Marcus, grymt jobbat. Det här är inte dåligt att fixa de här 50 dagarna. Ja, det har varit riktigt roligt faktiskt. Och vi kan se också att spelet har utvecklat sig lite, så jag har blivit lite bättre i alla fall. Det är ju alltid någonting. Tack så jättemycket för idag. En applåd till Tack så mycket. Till er då som har tittat på den här serien nu under de här 10 veckorna. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Och min vloggserie kommer ju att fortsätta. Vi kommer att göra fler videos kommande veckor här. Och då får ni kika kvar. Så glöm inte nu prenumerera på kanalen och gilla gärna videon. Dela till kompisarna. Så får vi lite spridning till alla som är med golf och träningsintresse. Ja hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat idag. Ha det gott så länge. Det säger vi. Hej då. Hej då.